Used to be so happy, but without you here I feel so alone. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. 'Cause once upon a time you were my everything. It's clear to see that time hasn't changed a thing. It's buried deep inside me, but I feel there's something you should know. I'll never forget you. You will always be by my side. From the day that I met you, I knew that I would love you till the day I die. And I will never want much more. And in my heart, I will always be sure. I will never forget you. You will always be by my side till the day I die. And I'll be happy, but everything's alright. I wonder what would happen if we went back and put up a fight. And once upon a time, you were my everything. It's clear to say that time has a chance of being so. Wonder what we want with it. Never get them on my mind. Take you off my mind. I will never forget you. You will always. With you, but sometimes just gotta know if these things are true. I can hide my connection with you. From the day that I met you, I knew that I would love you till the day I die. And I will never want much more. And in my heart, I will always be sure. Jemima och Joakim, Never Forget You. Varsågod, Anders. Kom, kom, kom. Ja, det här var ju inte riktigt Endless Love med Diana Ross och Lionel Richie direkt. De har en kombo som funkar tillsammans liksom. Vi har haft en del. Det var faktiskt kvällens första krasch. Det känner jag. Den här lag, vi hade ju en del schyssta laguppställningar innan här ikväll. Men jag... Spettkakan kändes lite seg och Jemina följer med tyvärr att det blir. Och ni sitter inte ihop med varandra. Och jag vill bara säga, precis säga, ja, det är som du sa innan. Det är typ Micke Wiehe och Beyoncé gör en duett. Eller om Persbrandt gör en deckare med Stefan och Christer. Det sitter inte ihop liksom. Jag måste säga det. Nej. Förlåt, men det är så. Nej, det här är ett praktexempel på när samarbetet inte har funkat överhuvudtaget. Det här är ju så rörigt som man vet ens inte var man ska börja. Jocke, jag fattar att så här, förutom duett så är det också en utmaning för dig. Du ska sjunga på engelska och det är en låt som absolut inte passar din artistprofil. Men jag tycker ändå så här, man upplever att du har gjort en ansträngning och du har försökt att göra det bästa utav det. Jemima, jag måste ärligt talat säga, det känns som att du inte ens ville veta av Joakim på scen. Du ville göra din grej, du ville göra din show utav det här och då har du totalt misslyckats med huvuduppgiften. Ni har inte klarat av att jobba ihop. Okej, okay, ja, Nicky, jag tror att hon ringar in det här ganska bra. Alltså, det är otäckt att se pardans när man trampar dem på fötterna och sådär. Det är det ju. Sen har ni ju faktiskt dragit en nitlott från helvetet. Det vet ni. Never forget you, Sara Larsson. Det är ingenting som jag tror du älskar, Jocke. Jemima, jag tror nitlotten överhuvudtaget att göra en duett för dig. Jag tror inte du äter din grej. Du, fast man måste ju klara av och samarbeta. Vet du vad jag skulle säga som liten tröst? Det tycker ju Nicky. Jag tycker så här. Man måste inte briljera i duett för att vinna Idol, tycker jag. Det är cool om man kan. Spelar ingen roll. Sen, för mig. Alltså, du kan vinna hela världen ändå. Ja, men jag skulle bara fika in att det är skitsvårt när man har två olika personer och helt olika känsla för rytm. Och det är lite rytmslagsmål. Det var det som var.